detta djupled mot Tornblad som kan få tag på den där bollen och lite halvtveksamt ingripande från Peter Dahlberg och Andreas Järnarp kan sätta en chip från lång distans. Järnarp med bollen hittar ut mot Anton Maikola. Bradji Bergson hittar in med ett inlägg mot Andreas Öhman i Lindome straffområdet som sätter en nick som går över Peter Dahlberg. Har Erik Gunnarsson och Hedlund med sig. Lindome snabbt på rätt sida. Chippar upp den mot handen på Johan Janvik som har den i vägen för den lilla chippförsöket och straffdömt för Utsikten. Bradji Bergson mot Peter Dahlberg i Lindomes mål. Och Bradji Bergson fintar Peter Dahlberg att gå till fel håll.